Då välkomnar vi Christian Sundin som är vd på Formpipe Software. Christian, kan inte du berätta för alla som inte vet vad Formpipe Software är, vad ni gör för något? Jo, absolut. Vi är först och främst ett mjukvarubolag. Vi utvecklar produkter som hjälper våra kunder med att skapa ordning och reda på digital information. Vi är sprungna ur att vi var starka eller är starka inom svensk offentlig sektor. Vi har hjälpt svensk offentlig sektor på deras digitaliseringsresa under många år. Det rör sig allt från e-tjänster till medborgare när du loggar in på en kommun eller myndighets hemsida. Väldigt ofta är det våra produkter som säkerställer att myndigheten kan hålla god ordning och reda på informationen i bakgrunden. Diarieföring, tillsätta en handläggare och så vidare. Vi är nu marknadsledare inom det här området, både Sverige och Danmark i offentlig sektor. Men vi har också en kraftigt växande del inom privat sektor och utanför Sveriges gränser, där nu en tredjedel av vår omsättning kommer från privat sektor. Och det adresserar vi genom vårt partnernätverk globalt. Och hur har er verksamhet påverkats av detta udda år? Var inne på det att vår typ av kunder har höga säkerhetskrav. Kunder inom polis, försvar, transportstyrelse, skatteverk och så vidare har under många år ställt extrema krav på IT-säkerhet. Vi är också ISO 27001-certifierade inom informationssäkerhet. Det har gjort att vi har ju redan sedan tidigare rutiner, processer, dokumentation och verktyg för att inte bara komma åt våra hjälpmedel men även komma åt och kunna hjälpa våra kunder på distans. Så när vi behövde ställa om verksamheten till att ha våra medarbetare hemma så blev varken vår verksamhet eller våra kunders verksamhet särskilt lidande av det, för vi kunde ganska smidigt ställa om till distansarbete. Så på så sätt så har vi haft det enklare än många andra, och jobbar man inom IT och med digitalisering och så vidare så är det naturligt enklare för oss också. Sedan är det ändå så att det är en negativ påverkan på vår nyförsäljning, uppförsäljning till befintlig kund, forum som konferenser, mässor, det personliga dagliga mötet försvårar nykundsgenerering och det försvårar uppförsäljning till befintlig kund. Det försvårar omplanering av pågående projekt till att flytta resurser från ett projekt till en annan kundsprojekt. Vi jobbar väldigt hårt med webbinarier, digitala möten och så vidare. Men det är en utmaning även för oss. Men i slutändan av dagen, 2/3 av våra kunder är inom offentlig sektor. De kommer i alla fall inte gå i konkurs. Och de ska, enligt vad alla myndigheter och regeringar i Sverige och Danmark säger, vara en solid, stabil kund i svåra tider. I realiteten så har även de utmaningar med att inte ha sina medarbetare på kontoren och så vidare. Så det begärs omplanering och senare läggningar. Men vi klarar oss nog bättre än 99% av de övriga bolag genom den här svåra tiden, det tror jag. Och ni har efter det andra kvartalet förvärvat det engelska mjukvarubolaget EFS Technology. Kan du berätta lite mer om det förvärvet? Ja, absolut. Det kan jag berätta en halvtimme om alla möjligheter vi får med det. Det känns oerhört bra. Men om jag ska försöka fatta mig lite kort så är det en partner till oss som vi har haft i många, många år. De har sålt vår produkt Lasernet tillsammans med deras egna produkt Autoform som har kompletterat Lasernet och framförallt gentemot bank- och finansindustrin. Och det är ett mjukvarubolag. De har ungefär 50% i repetitiva intäkter på den här mjukvarupaketeringen som består av deras produkt tillsammans med vår produkt. I bankindustrin så förbättrar deras paketering framförallt ett banksystem som heter Temenos som är ledande, ett av de ledande bolagen i mjukvara för bankindustrin. Förbättrar deras erbjudanden, och det här vet Temenos om, och det är den andra delen i den här. Vi åtnjuter genom det här förvärvet en nära relation med Temenos. Temenos är ett tillväxtbolag, vill satsa. Vi har förvärvat ett bolag som har ganska litet, entreprenörsägt, inte riktigt vilja göra de investeringar för framtida tillväxt som vi har musklerna att göra som Formpipe, vilket gör att vi kan accelerera den här tillväxten på att gå på nya geografier som Temenos vill att vi ska adressera,
och hjälpa dem med att gå med vår kompletterande produkt. Som förvisso en väldigt liten del av vad Temenos gör, men som vi kommer få draghjälp genom Temenos och Temenos partnernätverk. Utöver det så vill Temenos och Temenos kunder och hela marknaden vill ju gå mot en mer SaaS-orienterad betalningsmodell av mjukvara. Det har inte heller funnits muskler i det lilla bolaget, för traditionell licensintäkt ger ju en större initial intäkt och ett starkare kassaflöde initialt, medan en SaaS ger en starkare tillväxt av repetitiva intäkter. Vi ställer redan nu om hela den pågående pipelinen av potentiella kunder till att erbjuda dem som finns en SaaS-liknande subscription-modell istället för att ta betalt som traditionell licensmodell, vilket kommer leda till ökade repetitiva intäkter för oss. Och ni kommunicerar även att ni moderniserar och digitaliserar den offentliga sektorn. Lite mer konkret, hur arbetar ni med det? Ja, som vi varit inne på, vi har jobbat länge med offentlig sektor, har god kompetens om deras verksamhet, men de har ju ännu bättre kompetens om deras verksamhet och deras nuvarande och kommande utmaningar. I många myndigheter är ett ord samskapande högt på agendan inom e-förvaltning, digitalisering och göra tjänster till medborgaren. Vi anser oss själva ha kompetensen och framförallt viljan att jobba nära våra kunder i att hjälpa kunderna med IT för att påskynda deras digitaliseringsresa på ett effektivt sätt. Mer konkret med samskapande så är det ju att flera kunder går samman, identifierar ett gemensamt problem, pratar med oss, vi pratar med dem och försöker hitta lösningar på nuvarande och kommande problem genom IT och genom programvara. Konkreta exempel på det här i närtid är att vi tillsammans med en kund där kunder har identifierat att de vill ha möjligheten att sända ut saker till tredjepart utanför myndigheten för digital signatur och ändå kunna följa alla lagar och regler för att diarieföra det här på rätt sätt, lägga en handläggare på det och få rätt beslut. Det här har de tagit en investering, vi har tagit en investering, nu har vi produktifierat det här och kommer att adressera det till hela offentlig sektormarknaden. Ett annat exempel i coronatider, det är Teams. Även våra kunders medarbetare jobbar i Teams och jobbar från distans. I normalfallet så hade det varit väldigt enkelt för dem att få in det i ärendehanteringssystemet, men nu skapas det massa dokument i Teams. Det skapas massa konversationer i Teams, även med medborgare. Vissa saker av den här informationen är enligt lag skyldigt att det ska in i diarieföras och åsättas en handläggare. Hur gör man det enkelt för kunden? Så då har vi tillsammans med ett flertal kunder plus Microsoft involverade samskapat en produkt som gör det möjligt att helt sömlöst för kunden välja det här ska diarieföras och som kommer in i deras ärendehanteringssystem och i de processer och rutiner som redan finns på plats i verksamheten. Vi vill kort och gott vara med och påverka vilket typ av digitalt samhälle vi själva lever i och vilket samhälle det blir. Och på så sätt skapa samhällsnytta och öka våra egna intäkter på samma gång. Och vad kommer ni att fokusera på av resterande 2020? Ja, 2020 som vi redan konstaterat ett annorlunda år och där vi inte bara klarar oss kanske bättre än många andra men även har solida finanser i bakgrunden, en stabil balansräkning. Vi kommer att fokusera på att titta på möjligheter som finns här nu. Att stärka vår egen organisation genom rekryteringar, genom förvärv, genom produktutveckling och utöka vårt erbjudande för att när världen återgår till något mer liknande det normala så ska vi vara i en ännu bättre position för att driva på vår tillväxt i accelererad takt. Tackar vi dig Christian för din tid och önskar dig fortsatt lycka till. Tack så mycket.